Buttoncheck. Det är Kärringåsgatan. Matchen börjar. Inte Buttoncheck. Det ska klara det. Ska vara väldigt strong. Skatan har prematch sagt. Det är lugnt. Jag tar Sakura. Jag kommer bomba. So far, going strong. Skatan säger, I don't care. Failed combo. Punishes hard. Åh, in i hörnet igen. Det är ont. Danger, danger. Finns ingen escape mot Sakura i hörnet? Eller finns det? Kasttech. Neutral spel. Bra försök. Kärring, försiktig. Vill inte bli kombad. Vill inte bli träffad. Roundhouse. Stark pop. Ultra time. Raise the Rufus. Det var det väl. Jag bara ingen vill bli träffad. Ja, man ska sona platta. Kärrings vänner tipsar honom. Mycket bra. Shoryu. Första ronden. Going strong. Drop pressure. Rufus, stark attack. Farligt att hoppa mot Rufus, det gör ont. Skatan kommer ut av hörnet. Crash HP, en av de bästa anti-airsen i spelet. Combo fail. Rufus ryggen mot hörnet. Kommer han ut. Rufus har inte lika lätt att escape hörnet som Sakura har. Failad combo. In i hörnet. Dangerous, det var inte cross-up. Ultra time. Kommer nog inte räcka. Hadouken. Där kom den. Urutoraman. Raise the Rufus, baby. 1-1. Som en atombomb, fast underifrån. Ett att det är runder. Första matchen fortfarande. Kommer att spela försiktigt. Mycket står på spel. Ser in träffad. Fast i hörnet. Skatans traditionella fireball pressure. Tech catch. Det var en tech catch. Han läste den. Han läste cross-upen. Farligt. Safety block. Roundhouse, powerful. Dive kick, fruktansvärt bra. Safety block. Båda försiktiga. Skatan fortfarande i hörnet. Vill inte. Vill inte försöka hoppa. Shoryuken. Båda spelare försiktiga. En whiffad jab. Hadouken ute. Kärring träffar. Bra pokat. Aj, träffar av en Hadouken. Han straffar varandra. Urutoraman! Första matchen går till Kärring. Raising that Rufus. Ska ta en salt? Kasten igång. Pressure game up. Sen försöker hoppa, fortfarande kvar i hörnet. Dangerous. Vinnen har vänt. Skatan i hörnet. Rufus, fel combo. Bra skada ändå. Mycket skada. Rufus, väldigt stark. Skatan fast i hörnet. Mycket farligt. De där kasten, sjukt lurigt. Skatan försöker escapa. Kommer ut. Det finns fortfarande hopp. Det ska ta en factor. Ta buscando el especial. Båda försiktiga. Aguantale, aguantale. En träff kan avgöra. En träff kan avgöra för båda spelare. Nej!
Zlatan comeback baby. Stockholm. Too fierce. Zlatan mixar sina jump-ins, olika timing. Bara si no me grabas cabreado, tío. Rufus i hörnet. Rufus escapar. Punish med HK. Anti-airs. Sweepet fokusat. Kast kontrar. Pressure game. Ah, sure you can. Kombon börjar. Failad combo. Sakura hoppar undan. Vet exakt när han får hoppa. Orädd. Orädd. 1-1. Zlatan säger no ultra for you. Mycket står fortfarande på spel. Zlatan pressar. Kör in i hörnet. Cross-upen. Kom och failar. Åh, straffningen alldeles för hård. Det gör ont. Det gör ont. Ont gör det. Oh, Zlatan i hörnet. Danger. Oh, bra skada. Ingen ultra igen. Det var nära comeback. Sjukt nära comeback. Zlatan vill dominera redan från första början. Rufus snabbt i hörnet. Det går fort. Crouching HP. Kraftfull anti-air. Zlatan vet hur man flyr. Hadouken pressure. Hjälper inte mycket. Shoryuken. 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 Åh nej! Visste Zlatan. Han kan ha vetat. FPS-professorn vet. Setups. Failar. Täckat kast. Mycket bra. Försiktigt. Åh, Hadouken kommer. Pressure overhead. Jump back. Jabbar. Åh! Vi segrar Shoryu. Too powerful. Zlatan Milla. The power.